jag jämför numera internetaccess med rent vatten. Alla behöver inte veta liksom, att vad som sitter mellan toaletten och vattenkranen. Men alla går på toaletten och sen så spolar man och sen så kommer det liksom rent vatten i kranen. Alla förstår att det finns ett reningsverk där liksom, någonstans emellan. Men man behöver inte veta hur reningsverket funkar. Idag så påstår jag att ser jag att väl i digitaliseringen är väldigt många som jobbar med hur man designar badrum. Men man har glömt bort att det faktiskt måste finnas något bakom väggen som producerar klart rinnande vatten. Och det är där jag är med internetaccess. Vi måste ha till en ren och bra internetaccess för att få samma samhällsnytta som när vi införde rent vatten i folks hem. För då blev inte folk sjuka, man hade inte kolera, man dog inte i difteri och diarré och allt vad det var för någonting. Det var liksom, det lyfte samhället. Så det är ett par sådana här samhällsförändringar som varit viktiga. När vi fick vatten, när vi fick el, när vi fick kylskåp som faktiskt har ändrat levnadsstandarden. Och internet är precis på samma sätt, men vi är bara början av det. Internetaccess är mer, det är inte bara bredband, det finns andra parametrar som är minst lika viktiga. Och det är väldigt viktigt när vi nu börjar använda internetaccess mer och mer för olika tjänster, att vi kommer överens om vilken typ av internetaccess behövs för att vissa tjänster ska fungera. Och det blir väldigt viktigt om man bara tänker på vårdtjänster, vi blir mer och mer beroende av att vissa tjänster kommer att fungera i framtiden. För tänk dig äldre som måste börja använda olika e-tjänster. Det är oerhört viktigt och det är därför jag personligen brinner så mycket för det här och vi på NetNode. Vi lägger ner rätt mycket tid just nu på just infrastrukturen för att vi ser just det här att kvaliteten på infrastrukturen i Sverige är inte så bra som de som jobbar med digitalisering tror. Att det vill säga, vi ser redan idag i när vi diskuterar säkerhetspolitik eller totalförsvarsplaneringen så ser vi från NetNodes sida att kvaliteten på det man köper när man köper internetaccess eller vi tittar på kravspecifikationerna ser vi bland de som företag som köper upp och gör upphandlingar så ser vi kravspecifikationerna är inte alls tillräckligt krävande för det som vi tror att organisationerna har behov av. Och det gäller ju inte bara offentlig sektor utan även privat sektor. Där vi ser att en organisation har faktiskt behov av väldigt bra access. Just nu är det beräknat, eller projektet har fått okej på en satsning som är 10-15 miljoner över en treårsperiod. Och det är det som vi bedömer är nödvändigt för att det ska vara framgångsrikt. Man kan inte tro att det här gör man på en månad, man sätter dem i ett rum och sen har man en standard. Så det här måste växa fram och första året är bara för diskussionen kring definition. Och år två är för att ta fram mätverktyg för att kunna mäta internetaccess. År tre är mer för att börja landa projektet så att det inte bara är en definition och inte går att mäta, men det ska också användas. Det finns väldigt få aktörer i Sverige som har råd och kraft och kunskap för att sätta igång sådana projekt. Och vi gör det nu för att vi tror att det finns nytta, men vi gör det också för att vi tror att samarbete med NetNode är någonting som ger bra förutsättningar. Här kan vi kombinera våra finansiella muskler och nätverk och kommunikationskunnande och mötesplatser med NetNodes branschkunskap och tekniska kompetens. Därför tror vi på projektet. Trixet eller utmaningen med projektet är att man måste övertyga tillräckligt många parter samtidigt att lägga tid och krut och energi på att tillsammans komma fram till en definition. Och då blir det väldigt transparent. Framförallt när man börjar se att vissa typer av tjänster krävs en viss typ av uppkoppling. Så att det blir väldigt tydligt att för telekomoperatörer blir det bättre för att de kan berätta att det finns olika typer av bredband som funkar bättre eller sämre för olika typer av tjänster. Och för en som upphandlar som en kommun eller landsting eller myndighet så vet de i upphandling ska jag fråga efter internetaccess nummer A men inte B. Men då måste de också vara beredda att betala för det. Men då vet de i alla fall vad de köper så att de inte köper någonting som inte funkar därefter och får kritik för det.
Det ena är den själva tekniska förändringen som sker, alltså att du kan omvandla saker till ettor och nollor, du kan flytta dem och så kan du omvandla det tillbaka till vad du nu vill. Och då var det först så var det bara text, sen var det musik, sen var det liksom svenska bokstäver, sen var det rörlig film och sen är det tredimensionella objekt och snart är det mat också liksom, som man kan digitalisera. Men den andra saken som digitaliseringen innebär, det är ju beroende på de här tekniska förändringen så kan man förändra de processer man har i samhället. Och det är där man får den riktiga liksom utväxlingen för samhället i sig. Att vi får bättre liv, vi får högre effektivitet, vi minskar dödligheten. Så att det, är liksom, det är de här förändringarna av samhället som krävs som vi kan göra tack vare att vi har IT och digitaliseringsverktyg. Det är de förändringarna vi måste kunna göra. Och för att kunna göra dem så behöver vi en bra grundinfrastruktur. IT och internet var ju ett tag bara saker som behövdes för IT-företag. Idag är alla processer i samhället beroende av internet och IT. Stannar internet och IT så stannar faktiskt annat processer också. Bagerier och transporter och allt möjligt som inte alls har med IT att göra. Och det beroendet där som helt plötsligt har hänt, att vi är beroende av infrastrukturen, gör att vi också långsiktigt faktiskt måste se till att vi bygger en infrastruktur som är här för att stanna. Min fantastiska utopibild är att vi lyckas faktiskt med en branschöverenskommelse i Sverige som leder till en märkning som är så pass framgångsrik att det blir en best practice för en global standard. För hur man märker internetaccess, det skulle jag tycka är kul.